the common modalités de gouvernance pour En allmänning är en allmänt ägd resurs som kan brukas av alla och som alla ska ha fördel av men också ta ansvar för. Said that the common is a jointly owned resource that everyone should be able to profit from, but also everyone has the responsibility to leave for future generations.